Hej och varmt välkomna till idag. Cecilia von Schedwin heter jag. Jag är kommunikationschef här på Futurion sedan 2 månader tillbaka ungefär. Idag ska vi få testa, prata och lära oss mer om ChatGPT och andra generativa AI-metoder, verktyg. Med oss idag har vi Patrik Couch. Han jobbar på Silo AI. Du kommer presentera dig själv lite mer sen. Vi har Andreas Enarsson, vd för Turun, som sitter här. Och sen har vi Anders Enström som är där bak, som kommer leda oss i den här workshopen. Anders är lärare och föreläsare. Han kommer också presentera sig mer sen. Men jag tänker vi kickar igång direkt. Så välkommen Patrik. Ja, vad vänligt. Tack så jättemycket. Låter det här bra? Hör ni alla mig okej? Okay? Vad fint. Som sagt, Patrik Couch heter jag och jag jobbar på Silo AI som är Nordens största AI-lab. Vi är 250 personer där hälften är väldigt djuplodande experter inom AI. Jag tillhör inte den gruppen. Jag är egentligen humanist. Jag har bara hamnat i den här IT-AI-branschen de senaste 20 åren genom att jag tog ett sabbatsår för min forskning. Så att där har ni mig i ett nötskal. Men jag tänkte sätta scenen lite grann under 10 minuter kanske. Så ni får lite grann en känsla för det här med AI och generativ AI så att ni kan nyttja lite grann av de saker man kan tänka på när man tar sig an det här fältet in i Andersen ledda workshop. Så att jag tar väl 10 minuter i anspråk och sen kommer jag finnas kvar under övningen så att om det finns frågor eller liknande så kan ni bara rycka mig. Jag kommer gå runt och se hur det går för er. Och så där. Så att fokuset på de här 10 minuterna det är egentligen bara lite grann ge en bild av vad ChatGPT är. Men för att kunna göra det så kommer jag backa bandet lite grann och försöka rama in det i vad AI är och vad kanske förmågan är och hur man sen kan tänka på det här området och framförallt sen fundera över och reflektera över det som Anders kommer titta på sen rent praktiskt, vad vi är idag, vad som är möjligt idag med den här typen av teknologi. Känner ni till den här lilla kurvan? Det här är Gartners hype cycle som säger i princip att över tid så har oftast teknologier en sorts teknologi-trigger som i det här fallet vad gäller AI kanske kickade in vid 1950 när Alan Turing skrev ett väldigt intressant papper där han ställde sig frågan, kan maskiner tänka? Och sen 1950 så har liksom förväntningarna på vad den här teknologin ska kunna göra skjutit i höjden. Så nu har vi ju de här idéerna om AI kommer ta våra jobb, den kommer köra våra bilar och vad ska vi göra? Vi kommer hamna som Wall-E uppe i rymden och ohälsosamma. Och ChatGPT just nu är väl kanske den typen av AI-teknologi som är allra mest hypad. Det pratas oerhört mycket om det och det finns ett otroligt intresse med rätta. För det finns en massa spännande saker som man kan göra med den här teknologin. Men oftast så efter en sån här otrolig positiv vurm eller hype eller oro över vad vi är på väg någonstans så kommer det någon form av besvikelse, någon form av minskad tillit till vad det här kan göra. Och när det kommer till chatbottar så vet jag inte om ni kände till eller om ni kommer ihåg Microsofts Twitter-chatbot som hette Tai. Och den hade ju en väldigt rolig och kortlivad karriär på Twitter. Microsoft släppte ut den och på 24 timmar så perverterade Twitter-community den till att bli en rasistisk, nazistisk, misogyn historia som de väldigt snabbt stängde ner. Och det tyckte vi inom teknologivärlden, och jag var på IBM då, så jag tyckte det var särskilt roligt, men att det var ganska spännande för att det visade ändå att den här chatbotten 2016 kunde interagera som en annan Twitter-användare och faktiskt respondera och lära sig av den communityn och sina peers som den lärde sig av eller interagerade med. Problemet var liksom att det var ganska sunkig kultur kring det där så att det blev ganska dåligt. Men rent som ett språkligt experiment för förväntningarna på att chatbottarna ska vara helt fantastiska kan sen bli besvikna. Men som tur är så har vi då Anders med oss här idag som kommer visa var man faktiskt kan göra. För efter en sån här besvikelse så kommer liksom den här lite mer glada verkligheten kring att ja, man kan ju faktiskt hitta ett mellanläge mellan de här två förhållandena och faktiskt ha en hel massa produktiva förtjänster med att liera sig med teknologin. Men för att då förstå lite grann vad är ChatGPT och vad är artificiell intelligens så kan man ju reflektera över begreppet. Och om man som jag har varit i den här AI-branschen nu i nästan 20-25 år så vet jag att det finns ingen vedertagen definition av vad artificiell intelligens är. Så jag har helt enkelt hittat på min egen. Och det är intelligens utan biologi.
För då kan jag vara ganska bred i mitt upptag kring vad är det för sorts förmågor som jag anser vara artificiellt intelligenta. Men då får jag alltid massa kritik och så säger folk så här, nej, vänta nu här, vad är intelligens då? Det har inte du löst. Och det stämmer ju. Och det är en ännu svårare fråga att besvara. Så att det här med artificiell intelligens är som ett barn till en diskussion kring vad intelligens är. Och du kan backa bandet till greken och fortfarande inte riktigt ha landat frågan. Men det finns några aspekter som vi kan tänka oss bör figurera inom det här lite luftiga intelligensområdet. För att vi tycker att det är intelligent. Som sen påverkar hur vi ser på det här med teknologin. Förståelse. Att inte bara ge ett rätt eller fel svar, eller det är sant eller falskt, utan kontextualisera en frågeställning. Resonemang, att resonera. Det kanske inte är svart eller vitt, det kanske finns olika sätt att ta sig an en frågeställning på. Vi vill se någon form av inlärning eller förbättring över tid för att vi ska tycka att någonting är intelligent. Och slutligen, vi vill kunna uppleva att interaktionen är på något sätt angenäm. Och har vi de här fyra dimensionerna, då är vi ändå i någon bemärkelse i närheten av vad man skulle kalla för intelligens. Och det innebär att vad gäller artificiell intelligens så skulle vi vilja se samma typer av förmågor eller dimensioner eller beteenden figurera för vi ska tycka att det här är artificiellt intelligent. För är det inte det, då är det bara teknologiskt. Så, om vi då flyttar bandet till det här generativa AI som nu har liksom kommit med storm, så är det väldigt spännande för att vad som har varit svårt för artificiell intelligens tidigare har varit att generera output som uppfyller de här typen av förmågor. Men om man tänker sig på tjänster som ni redan säkert använder er idag i någon utsträckning, Google Translate. Om ni sitter i Chrome webbläsaren och snubblar in på en finsk nyhetssajt, då kan ni klicka på sökfältet och boom, så kan ni få den på svenska. Och det går ögonblickligen. Och det är ett sätt att generera någonting nytt. Det här, den översättningen av den finska texten till den svenska fanns inte tidigare, men den artificiella intelligensen i Google Chromes läsare, Google Translate, genererar det åt oss. Samma sak när man tittar på de här olika tal till text eller text till tal konverteringarna, det är också ett sätt att generera ett nytt innehåll. Och IBM gjorde många sådana här lösningar tidigare utan större genomslag, men någonting som har börjat ta fart nu, det är också OpenAI's Whisker, som jag tror Anders kommer kanske nämna lite grann i alla fall, där man har en förmåga att tala in till sin algoritm och boom, så får man ett text. Och det är faktiskt en väldigt korrekt återgivning av det talet som ges. Även om det är skotskt eller liknande engelska. Sen så finns det ju de här som har blivit superpopulära nu att titta på, DALL-E 2, de här som kan generera ett annat medium av ett första medium. I det här fallet då från text till bild. Och det är också ganska fascinerande att se hur de går tillväga och vad man kan göra med det. Och sen har man ju då det här med ChatGPT som vi ska gräva ner oss lite grann i idag. Då. Men alla de här typerna av tjänster är liksom exempel på generativ AI. Man genererar ett innehåll som tidigare inte har funnits. Och det har kommit en väldigt lång väg från den tiden för 10-15 år sedan när det fanns robotjournalism. Som kunde referera liksom amerikanska NBA-basketmatcher, för de är ändå bara en massa siffror. Men det här är en helt annan sak. Så, tittar man då specifikt på ChatGPT som en generativ AI, vad är det för någonting? Jo, det är egentligen en väldigt stor språkmodell. Man pratar om large language models. Och vad det innebär att den här algoritmen, den har läst ungefär 300 miljarder ord. Och för att ge det lite grann så här, när jag såg den statistiken så tänkte jag så här, jag måste fråga ChatGPT, hur många ord innehåller Bibeln? Och då sa ChatGPT, ja, men King James' Bible innehåller ungefär 783 137 ord. William Shakespeares totala output är mer än Bibeln, vilket i sig är helt fantastiskt, men det är ungefär 900 000 ord. Och tar man hela den engelskspråkiga wikin, då är man uppe ungefär 4 miljarder ord. Men den här språkmodellen har då läst 300 miljarder ord. Inte nog med det. När man pratar om stora språkmodeller så pratar man gärna om parametrar. Och man kan enkelt säga att en parameter, det är en relation mellan två språkliga entiteter. Det kan vara mellan olika ord, det kan vara mellan olika meningar, det kan vara mellan ord och paragrafer. Och den här väldigt stora modellen kan hålla i huvudet, om man kan säga så, 175 miljarder parametrar.
Så tänk att du kan hålla i huvudet 175 miljarder relationer mellan 300 miljarder ord som du har läst. Och du glömmer aldrig någonsin någonting. Du har ett evigt minne. Med det så kan du göra följande saker. Och det här är återigen vad ChatGPT säger jag tänker göra. Det kan svara på frågor. Det kan generera text. Det kan översätta text. Det kan summera text. Och den kan chatta eller konversera med dig. Och det här kommer vi titta på i detalj idag. Och det är på sätt och vis kanske lite så här, man tycker lite banalt. Så här, men när man ser hur det egentligen spelar ut sig så är det faktiskt ganska imponerande. Så med det här sagt, om man då tänker på, för att avrunda nu då, den här lilla introt. Vad innebär det här egentligen för oss då, om vi ska prata om det sen? Så kan man tänka sig så här, ja, generativ AI kan göra en massa saker. Men artificiell intelligens som ett stort område där generativ AI är en del kan göra i princip fyra saker. Men har man förståelse för de här fyra sakerna, då förstår man vidden av den transformation som vi nu befinner oss framför, eller mitt i. Man kan känna igen en massa saker, identifiera mönster. Man kan automatisera allt man har känt igen. Man kan optimera det man har automatiserat och känt igen så att det blir på det allra bästa sättet, vad det nu än må vara. Och man kan sedan generera någonting. Och när vi har de här fyra förmågorna på plats, då har vi en verklighet och en framtid som är helt annorlunda än allt som har kommit innan. Och det kommer påverka alla jobb, alla roller. Det kommer inte finnas någonting som inte kommer påverkas av det på ett eller annat sätt. Och det här är någonting som vi alla kommer behöva förhålla oss till. Och det är väl det lite grann vi ska spendera dagen att tänka över idag. Så med det så tackar jag för mig. Tack Patrik. Spännande, eller hur? Andreas, välkommen upp. Jag tänker du står kvar. Ja. Men Andreas, jag tänker direkt på vad händer med våra jobb nu då? Vad betyder det här? Ja. Det är ju lite läskigt också att någonting kan göra allting så mycket bättre. Än vad jag någonsin kommer kunna göra. Ja, alltså det är ju svårt att greppa. Tack Patrik för din dragning. Det är ju otroligt komplexa områden att omfamna. Man blir, det är hisnande att se, bara få en uppfattning om. Och det är klart att vi vet ju fortfarande inte riktigt än svaret var vi exakt landar och vilka jobb som förändras. Men det är det som, vissa jobb kommer ju så att säga att helt försvinna. Det har vi ju lärt oss sen förut och de har ju alltid försvunnit. Men framförallt det som du också trycker väldigt på, att många kommer att förändras. Alla jobb kommer att förändras. Och så brukar jag få frågan. Jag pratar ju mycket om framtidens arbetslivet och så brukar jag alltid få frågan så här, ja, men vad ska ungarna gå för utbildning då? Eller vad ska jag lära mig för någonting? Det brukar vara liksom, 10 000 kronors frågan innan man ska gå därifrån. Och då brukar jag säga att ja, men du ska bli riktigt vass och bra på det som du inte kan förklara. Det du gör i ditt jobb som inte går att förklara. Det brukar vara en bra framtidshint. Så det kan ni fundera på workshopen idag. Vad är det du gör idag som du inte kan förklara? Det är det som kommer skapa värde framöver. Och vi kan ju förstås låtsas, vi kan leka här i eftermiddagen vilka jobb och insatser som kan då helt automatiseras. Så det kan vara, du har redan nämnt kundtjänstfrågor. Du kan ha en väldigt intelligent kundtjänst och chatbot numera. HR inte minst kommer kunna använda sig av det här i rekryteringsprocesser och ansökningsprocesser. Liksom otroligt snabbt och bra översättning, transkribering. Det här att kunna prata i realtid med andra delar av IBM, världs liksom multinationellt bolag, flera olika språk där du kan direkt liksom prata och få översatt med den kollegan i andra sidan jorden kanske. Jag skulle behöva ibland prata använda den här när jag pratar med IT-tjänsten till exempel. Även facktermer, alltså kan den översätta på ett begripligt språk. Beslutsunderlag har du redan varit inne på. Vi deltog i ett experiment för några år sedan med något som kallades för ICEO som man skapade då. En robotchef helt enkelt. Gick det att ersätta en typisk mellanchef i ett Fortune 500-bolag i USA? Och det gick det ju alldeles jättelätt att göra. För beslutsunderlag till företagsledning, det kunde den här appen då, som vi byggde då tillsammans med en annan tankesmedja i USA. Testade det här för några år sedan. Och så kan man ju fråga, och så säger jag, när vi gjorde det här, har jag berättat om det här, när vi gjorde det här, att då testade vi, och så sa vi så här, men kommer man vilja ha en chef som är en app?
Och det var ju många som sa, nej, det kommer man ju inte vilja ha, eller hur? Man vill ju ha en chef av kött och blod. Men vet ni, när vi gjorde faktiskt en opinionsundersökning efter det här experimentet så visade det sig att en överväldigande, förkrossande majoritet ville ha en chef som var en app. Framförallt i USA. I Danmark var man lite mer skeptisk. Men de är väl lite skeptiska överlag kanske. Ja, det kan I alla fall. Och vet ni framförallt när man ville ha en chef som var en app? Vilket moment, chefsmoment om man säger så, som var absolut viktigast av en chef? Lönesamtal? Ja, i lönesamtalet. Då skulle man äntligen bli bedömd utifrån sin prestation i sin rättmätning, i utan filter. Liksom. Så det var ju, ja, det var ju lite utifrån det experimentet. Men journalistiska texter har vi redan varit inne på, ytterligare ett exempel, och hur den här kommer ta sig an. Framförallt i de kreativa näringarna är vi lite nyfikna på nu. Just copytexter, annonstexter, liksom texter på förpackningar. Ja, men du vet, som en hel reklam och reklamindustri får jag säga, som står inför stora utmaningar nu för det mervärdet då, den kreativiteten som det här utmanar faktiskt. Men sen ser vi ju då förstås, förutom att vi kan sitta och gissa yrken här, så det som vi tittar närmare på nu, det är förstås liksom den etiska aspekten av det här. När kan och bör vi använda de här verktygen? När får vi? Är det tillbörligt att ha i skolan, kommer Anders säga? Kan man fuska sig genom hela skolgången till exempel? Hur kan vi åtgärda det? Hur kommer vi kunna göra källhänvisningar till när vi använder de här modellerna? När krävs det att vi gör, liksom, använder, refererar till de här, och källhänvisningar är ett sådant exempel. Och som sagt, det som jag tittar på som blir viktigt för oss, det är ju när det kommer förändra våra jobb, ja. Men det kommer också göra, vilket du har beskrivit, att fler kan göra ditt jobb. Det kommer kliva in andra individer som med de här verktygen kommer hamna ganska nära dig. Så konkurrensen om ditt jobb ökar, skulle jag vilja säga. Det är väl den stora förändringen. Och när det sker, ja, då vet vi vad som händer. Då sänks lönerna. Och det är ju det som är hela, som har varit den stora rörelsen med digitaliseringen. Det vill säga att digitalisering och demokratisering, då blir också värdet söker sig mot noll. Får jag vara lite liksom spetsig när jag säger så, men mycket har ju det inneburit i stora delar det. Så det är någonting som vi får titta på, naturligtvis. Och sen ytterligare en aspekt som jag vet, jag kanske får ställa den frågan till dig Patrik, och det är det inkludering. Jag tänker att mycket av den här datan som ChatGPT nu använder, den skrapar ju den från internet. Och den datan som produceras i allra hög grad idag, den kommer från Europa och USA. Och vi har 3 miljarder människor som inte har kontinuerlig, regelbunden kontakt med internet. Så vad är det för data vi skapar som är lite exkluderande från början. Så det är såna här avvägningar som kommer i dess kölvatten. Absolut. Mm. Hur ser du på det? Nej, men så är det verkligen. Om man pratar inom AI-kretsar om the AI divide, om man vill mena på att okej, är man inte med på tåget nu så har man svårt att komma i kapp sen och få komma med överhuvudtaget. Och som du mycket riktigt säger, hälften av planeten är inte uppkopplad ens. Och vi tror gärna idag när vi har en sån i västvärlden och i den industriella världen, en sån digital först värld, att det är en representativ värld för hur det är där ute. Men det räcker med att titta på någonting så intressant som The World Value Survey Map, som visar att liksom Sverige och våra grannländer här i Norden, vi är liksom extremister av rang. Vi är så otroligt extrema i så många avseenden. Vi har väldigt lite med någon annan kultur att göra där ute. Och då är det kring det vi känner till. Och på nätet är det väldigt mycket prat om det här med ekokamrare, och man liksom får självförstärkning av sin världsåskådning, och man tror att allting är normalt bara för att de närmsta 10 som man umgås med på nätet tycker likadant och sådär. Och det där skapar en enorm mängd problem. Och det där är någonting som vi alla kommer behöva arbeta med för att få det här att vara hållbart. För att om vi inte får med oss allihopa på ett samtal kring vad vi vill ha för typ av gemensam global civilisation, då kommer den inte hålla över tid.
Så det är stora utmaningar i dess kölvatten, helt klart. Nej, men så att öka konkurrensen i våra jobb som förändras skulle jag säga. Och därför blir det också så viktigt i aspekten. När vi tittade till exempel igår lanserade vi vårt framtidssäkringsindex där vi tar tempen på svenska arbetskraften. Hur framtidssäkrad man upplever sig på arbetsmarknaden idag. Och då ser vi ju tyvärr att det går åt fel håll. Det är stora grupper, alltså det är fler... Det är dubbelt så många idag, 2023, än 2019, alltså innan vi klev in i pandemin, som känner sig inte framtidssäkrade. Att man inte kan ta nästa jobb helt enkelt om man förlorar det man har idag. Och man upplever inte heller, ganska stora grupper, att man inte får den kompetensutveckling man behöver. Och det tycker vi är ju någonting som visar på att vi... att det går åt fel håll i stora avseenden för stora grupper på arbetsmarknaden. Så det är ju någonting som vi också försöker hjälpa till med. Vi har inte minst satsat på Future Ready, kanske någon som har varit med i Future Fit och Future Ready. Det är sånt där utbildningsprojekt som vi har erbjudit TCO-medlemmar att öka sin digitala kompetens genom olika nano-learnings-tillfällen kan man väl säga. Under 6 veckor från man en crash course att öka sin digitala kompetens helt enkelt. Så vi behöver flera sådana initiativ. Och jag tror att oavsett vad man ägnar sig åt idag, om man är utbildningsaktör, om man är fackförbund, så kommer utbildning vara otroligt och kunskapspåfyllnad vara en stor del av vårt arbete framöver. Absolut. Så det kommer att integreras i alla verksamheter. Det är alldeles nödvändigt, det förstår vi utifrån den här utvecklingen du har pekat på. Men det var väl några snabba kommentarer. Och vill ni lära er mer om vad som vi behöver lära oss mer av framöver, så har vi rapport, kanske ligger på några bord, annars så finns den där ute. Framtidens färdigheter i ett mer digitaliserat arbetsliv, där vi verkligen tittar mot horisonten och ser vad är det för kompetensstrategi som Sverige skulle behöva och vad behöver vi lära mer av i ett sånt här landskap helt enkelt. Vilka färdigheter och kompetenser och kunskaper är det som står framför oss? Mm. Det var en snabb kommentar. Ja, superbra. Ja, nej, men jag är nöjd. Och jag tror att vi alla är jättesugna på att helt enkelt liksom komma igång. Ja. Tack så hemskt mycket, Ann-Therese. Och tack, Patrik. Ni är ju kvar. Vi kommer fortsätta prata om just det här.